Bra. Ska se fråga nummer ett. Hur var det att spela in Bröderna Lejonhjärta? Det var ju roligt, spännande för en ung skådespelare som jag var då. Det är ju mitten av 70-talet det här hände. Men jag minns det väldigt tydligt fortfarande. Det var en otrolig upplevelse för mig då, som inte hade gjort så mycket inom teater och film vid den tiden. Men jag fick lära mig mycket. Träffa många spännande skådespelare, stora, duktiga, kända skådespelare som jag lärde mig mycket av. Och det var en upplevelse. Ja. Hur fick du rollen som Jonathan? Ja, det var så här att jag spelade en pjäs på Maximteatern som heter Echos. Ja. Där jag spelade en ung kille som hade det mycket bekymmersamt. Och läkaren i den här pjäsen, Martin Dysart, spelades av Allan Edwall. Allan Edwall var ju med i de flesta Astrid Lindgren-filmerna. Och då när Svensk Filmindustri sökte en skådespelare till filmen om Bröderna Lejonhjärta så föreslog Allan att jag skulle få provfilma. Och så gjorde jag det. Och så blev det som det blev. Ja. Nummer tre. Hur funkade samarbetet med Lars Söderdahl? Jo, det fungerade jättebra. Alltså han var ju en otroligt duktig och intuitiv, fin liten kille som var naturlig. Han var väldigt söt. Han passade väldigt bra för rollen. Han var väldigt liten för sin ålder, vilket var bra. Han hade en oerhörd känsla för att befinna sig framför en kamera. Jag tyckte han var mycket duktigare än vad jag var. Ja. Så jag fick lite små komplex där inför honom. Men på något sätt så var det så att man lyckades slappna av i hans närvaro. Och det blev ett väldigt naturligt förhållande mellan Lars och mig. Alltså som två bröder faktiskt. Ja. Så jag tror att det lyste igenom filmduken att vi hade det förhållandet faktiskt. Ja. C4, hade ni någon kontakt idag? Nej du, alltså det är många som ringer mig, eller ganska ofta frågar, var kan man få tag på Lars Söderdahl? Det var senast i förrgår. Och jag har faktiskt ingen aning. Sista gången jag träffade honom, för jag undrar om det kommer bli någon mer gång, det var när Astrid Lindgren fyllde 80 år. Och det är ju länge sedan. Ja. När hade ni den senaste kontakten? Ja, det var då, när Astrid fyllde 80 år. Ja, du kan räkna själv. Ja. Länge sedan, ja. Nummer 6. Vem hade du lättast samarbete med i produktionen? Nej, men det var nog Lars. För han var, vi hade ju de mesta scenerna tillsammans. Men sen minns jag också väldigt tydligt en skådespelare som heter Gun Wollgren som var en fantastisk aktris som också fick en att känna sig som att man kunde leverera någonting i hennes närvaro. Ja. Så jag minns det. Och Per Oskarsson, tyvärr då, bortgången idag. Tragiskt. Usch. Obegripligt. Han var också fantastisk att samarbeta med. Han hade en sån intensitet och en sån kraft och en sån personlighet. Så det var